Varför har så många av oss dålig självkänsla? För att kunna förstå varför vi har dålig självkänsla behöver vi lära oss skillnaden på självkänsla och självförtroende. Detta är nämligen något många förväxlar. Lite kortfattat kan man säga att självförtroende handlar om det vi gör. Alltså att vi är bra eller tänker att vi är bra på att göra och prestera vissa saker. Medan självkänsla handlar om, precis som ordet anger, att känna sig själv. Och att vara trygg i den vetskapen om att detta är den jag är. Varför har vi då dålig självkänsla? Skälet är just att det är självförtroendet vi tidigt blir lärda att fokusera på. Som små barn får vi ofta beröm för det vi gör. Vi är duktiga på att gå på pottan. Vi är duktiga på att äta. Så småningom får vi beröm för att vi lär oss gå, springa, cykla, kanske leka på ett visst sätt. Så småningom blir vi jämförda med andra och får beröm för att vi är bättre än någon annan. Och när vi börjar skolan så utökas detta till mer eller mindre tävling i jämförelse. Allt detta leder till ett 100-procentigt fokus på vad vi gör. Och när vi som barn får beröm för det vi gör så lär vi oss också att detta är en form av kärlek och uppskattning, även om den är förvrängd. Det är därför så många av oss människor går in i väggen som vuxna. För vi fortsätter prestera, fortsätter vara duktiga, eftersom vi har blivit lärda att det är då vi får uppmärksamhet och någon form av villkorad kärlek. Har vi sedan kontakt med auktoriteter, såsom en chef eller möjligtvis någon dominant partner eller vän, där vi känner att vi behöver göra något för att förtjäna deras uppmärksamhet och kärlek. Ja, då är det faktiskt så att på ett osynligt plan så är det våra föräldrar vi försöker göra oss duktiga inför. Allt detta sker givetvis på ett högst omedvetet plan. Men det är därför också så många går in i väggen, för görandet gör oss utmattade. Och görandet är inte de vi är. Så åter till självkänslan. Många pratar om att man borde stärka sin självkänsla och träna upp sin självkänsla. Det finns kurser och litteraturer om vikten av att stå framför spegeln och tala om för sig själv hur fantastisk man är. Och ja, man kanske tillfälligt kan stärka den förtvivnade muskeln av självkänsla. Men oftast håller det inte i längden. Varför? Jo, för att självkänslan är brusten. Den brast tidigt i våra liv, just när vi fick lära oss att fokus inte låg på vilka vi är, utan på vad vi gör. Går det då att stärka sin självkänsla och få den hel igen? Svaret är
att det går att läka självkänslan. Se den som en förtvivnad muskel som vi åter kan kontakta på djupet och hela. För att kunna göra detta behöver vi dock börja vända oss inåt. Sluta fokusera på vad som sker på utsidan. Vad andra gör, vad andra tycker, och sluta tänka att det är något vi måste göra. För att läka din självkänsla behöver du lära dig vara. Något som var högst naturligt när du föddes in i denna världen, men som du tidigt fick lära dig att glömma bort. Om du vill stärka din självkänsla behöver du börja vända dig inåt och möta det inre barn du en gång var och de inre sår som uppstod i dig när du lärde dig att förneka den du egentligen är till förmån för vad alla andra ska tycka och vad du borde göra. Att läka sitt inre barn är inte farligt. Det är fantastiskt, gudomligt och faktiskt syftet med ditt liv. Eftersom det inte går ut på att göra livet, utan livet är menat att upplevas. Precis som den du är. Det är fullt möjligt att läka en brusten självkänsla. Och det är fullt möjligt att läka sina inre barndomsår. Det första steget tar vi när vi börjar vända oss inåt i stillhet. Skalar bort det yttre. Släpper tankar på vad vi gör. Vad vi har gjort. Vad vi kan komma att göra i framtiden och fokuserar på nuet. Vad behöver jag här och nu? Kanske ett svar kan komma från din kropp såsom vila eller göra något roligt för mig själv utan krav på prestation eller ett fantastiskt slutresultat. Meditation, stillhet och att kanske tillsammans med en terapeut möta de känslomässiga inre sår vi går och bär på gör att vi åter kan läka och återskapa vår självkänsla. Och det är detta som är självkärlek. När du älskar dig själv kommer du också att älska det liv du lever utan hysteriska glädjekickar eller krav på att något speciellt ska ske. Du börjar äntligen uppskatta nuet.